en vinnare i årets svenska gröna livevakt. Och det är... Omar Rudberg! Den här är lite lång alltså. Alltså wow. Oj vad nervös jag blev. Shit vad skakig jag blev. Tack så jättemycket. Det känns faktiskt helt sjukt att hålla i en sån här där det inte står The Foo på. Det står mitt namn på den. Nej men alltså jag, det har alltid varit en stor dröm att få göra mina egna riktiga konserter. Och i sommar fick jag köra Gröna Lund. Och det har alltid varit en dröm att få stå på Grönans stora scen. Och det är bara så sjukt att nu står jag här och får pris för den konserten. Jag vill tacka mitt band, mitt jättefina band. Jag vill tacka mina dansare. Jag vill tacka mitt management Ten. Jag vill tacka Jubel. Tack Ljudljus för showen och allting. Tack till... Most importantly, alla fans som kom till showen. Utan er hade inte konserten varit så bra som den var. Det var helt magiskt. En fantastisk sommarkväll. Tack så mycket! Vad var det blommor uppkastade? Ja, stort tack alltså till Leo. Och grattis, Omar!